Can you squeeze out some? Okay. I'm gonna slide. Kom, du ramlar bak. Åh, gud vad fint! Hur går det för dig? Det var så jävla roligt när vi får över isen. Då så här kallade vi. Vi trodde att vi skulle grida. Kolla vad fint det är! Det här är Melindas paradise. Hon älskar is. Ska jag trycka på den? Du kommer fastna. Eller kanske bara på stolpar. Ja, det är det. Eller nej, det är på isglassar och allting.